3113 eller 5111. Hur många vita kulor måste läggas i påsen för att få vit är lika med? Svarar vi sannolikheten att det är vit just nu är det 2 av 2, 4, 6, 7. Sannolikheten att det är blått är 5/7. Så om jag kan lägga 3 stycken där. Ja, 3 stycken. Så jag lägger 3 stycken och då efter. Det här är före. Så efter plus 3 vita skulle jag lägga in där. Så vita, så får jag sannolikheten att det är vit är 5/10, alltså en halv. Sannolikheten att det är blå är också 5/10, alltså en halv. Varför 10? Jo, jag har lagt ju 3 stycken till. Så det blir 10 stycken totalt. För att svara på den frågan i A, ska jag svara 3 stycken. B. Kommer sannolikheten att det blå att öka, minska eller vara densamma om en vit kula läggs till i påsen? Och vi ska väl titta. Sannolikheten just nu är 5/7. Men om vi ska lägga en vit så har vi sannolikheten att det blå blir det fortfarande 5 stycken. Men nu är det 8. Det betyder att det blev mer. Så det blir mindre blir det. Vill ni veta? Så 5 dividerar, ni kan dividera det. 5 dividerar med 7. 5 dividerar med 7 så får ni 0,71. Alltså 71%. Sen 5 dividerar med 8. Blir det 0,625. Så det blir det mindre. Det minskar. Det står här. Alltså samma nämnare. Men större, nej, samma täljare, men större nämnare blir det minskning. Alltså den här 5/7 är mindre än större. Okej. Större än 5/8. Varför det? Därför man har samma täljaren. Och då 7 är mindre än 8. Det betyder att man dividerar täljaren mindre än med mindre tal så blir det svaret större. Sådana begrepp som man hittar i kapitel 1 då.